kan jag samtidigt också. Så jäkla synkade. Den här helgen så körde vi 72 timmar utan ström, el och vatten. Ja. Ström och el är kanske samma sak, men inga batterier och sånt. Nej. Så vi är hemma hos mig och ska försöka överleva helt enkelt. Ja. Ingen värme på heller. Nej, så det kommer väl bli kallt. Det är inte så fint väder idag. Mörkt snabbt också. Ja, det mörkt snabbt. Så. Vi har laddat upp med en massa ljus och snacks och sällskapsspel. Målarböcker. Mm. Så ni får hänga med på det. Se om vi överlever den här helgen. Vi uppdaterar när vi hittar på den. Hallå. Hello. Uppdatering från mörkret. Klockan är nu 7. Vi har spelat lite kortspel, frågespel. Tråkigt var det. Men vi har ett spel till som vi tänkte spela sen kanske. Eller imorgon. Ja, vi får se. Vi har rätt många timmar kvar. Det är väldigt kallt på toaletten. Ja. Så vi undrar hur kallt det är imorgon när vi vaknar kanske. Det blir nog jävligt kallt. Ja. Vi sitter här i soffan. Mm. Lite snacks och sådär på bordet. Det finns inte mycket att göra. Men man tänker verkligen på att man använder tekniken väldigt mycket. Ja, man får ju redan abstinens. Ja, men alltså bara kolla upp en sak. Typ, på spelet kom det en fråga vilka hundar som inte kunde skälla. Ja, då vill man ju söka upp och se hur den ser ut. Det kan vi inte göra. Nej. Vi får vänta till på söndag. Ja. Men ja, vi får se hur vi överlever detta. Mm. Planen var att vi hade tänkt grilla lite idag, men vi har ätit oss mätta på godis. Åker det bli så? Så vi grillar med korn istället. Ja, och det får ni hänga med och se på. Yes, har vi uppdaterat. Se om det blir något glas vin eller något. Ja. Eller två. Om? Ja, det blir det. Ja, vi får hålla värmen på något sätt. Ja, ja. Men vi uppdaterar. Fast vi sitter under samma filt lite senare. Hej. Hej, hej. Skål. Skål. Nu blir det bra vin. Det är så blått och fint. Det är en flaska. Precis. Jag tände och släckte. Vad gjorde du precis? Jag filmade inte nu. Vad gjorde du precis? Jag sitter och kissar. Vad gjorde du precis? Vad gör du precis? Jag råkade trycka på lampknappen. Hon tände på lampan. Jag sitter och fyr dig. Hello. Hi. Uppdatering. Hi. Inte klockan alls. Var den 9:30? Nej. 10:00. 9:30. Du får helt ljus. Hej. Okej, den är 10:00. Klockan är 10:00. Klockan är 10:00. Och vi tänkte säga godnatt. Försöka sova. Vi har varit uppe tidigt idag. Mm. Att få maskinutbildning. Ja. Så vi tänkte tvätta bort sminket. Gör oss i ordning för sängen. Måste tänderna. Hoppas vi hittar dit. I mörkret. Det är väldigt mörkt. Mm. Men det ska nog gå bra. Ja. Ja, så vi säger godnatt. Vi ses imorgon. Ses till frukost. Ja då. Hej. Hej. Natti, natti. Godnatt. God morgon. God morgon. Det är så sött. God morgon. God morgon. Vi har överlevt första natten utan ström och vatten. Vi använder vatten på nätterna annars. Nej, det gör man inte. Nej. Men ändå. Det har inte varit kallt i alla fall. Nej, det har nästan varit varmt faktiskt. Ja, jag gör det. Det är vi som andats för mycket i det lilla rummet. Pruttat kanske. Har du pruttat? Nej. Jaha. Nej. Klockan är typ 10:00. Sovmorgon för oss. Sovmorgon, så jävla gött faktiskt. Mm.
Jag har drömt mardrömmar om Ronja, men jag vet inte vad det var. Vad det handlar om. Ronja. Alltså, jag har sovit gott. Jag har sovit väldigt gott. Så, ja, vi ses väl till frukosten. Yes. Bye bye. Nu ska vi hämta frukost. Och vi har ställt det ute i förrådet. Tar du äran? Tack. Vad snällt. Vi har allt förvarat här. Kyl och frys och dricka och mat och frukost. Och... ja, vi har allt. Mm. Nu ska vi se vad vi har. Smör behöver vi. Knäckebröden har vi inne. Mm. Yes. Det var det. Det var det. Smör och kejs. Update time. Klockan är typ 11:38. Och vi börjar frysa lite här. Så vi har tagit på oss våra hoodies nu. Vi får nu tända lite värmeljus. Så vi får lite värme här. Det blir kyligt snabbt till plötsligt, kände jag. Vi drar kylan in. Så här lägger hon upp lite fler ljus till oss. Vad gissar du? Nej, jag är kallt. Det är till och med som att man blir snivig. Ja, livet without power. Ja. Värmeljusen är värmde rätt bra igår i alla fall. Så vi får väl hoppas det är samma tur idag. Dags för middag! Dags för middag! Det är alltid den påsen då. Ja, och lite till. Ska vi bara ha så power kring till maten eller? Ska vi bara ha så power kring till maten eller? Hur mår du, Emma? Det är kallt. Sitt ställa. Michelin-gubbe. Jodå. Tacka. Varsågod. Åh, gud, det var tungt. Hejsan. Här var inte försiktiga med grejerna. Hej. Tändväska och så är det inte. Kanske vi kan använda det först. Åh, den är som en elda när jag sätter fyr, men det är bra. Ja. Okej, nu kanske jag ska ställa mig ifrån ner då. Så står ni härifrån kanske när vi grillar. Nej, det gör ni inte. Vi får ändra lite. Ja, det här är ju din avdelning då. Jag kan ju inte. Kan man passa på att värma sig lite? Ja, eller hur? Nej. Det här var smaskar vi på. Ingen godis före maten! Ja.
dem. Alltså som man är bekväm och varm, men att man ska vara snygg. Det där är ju så jävla varm. Ja, den är faktiskt så otrygg. Jag tycker det. Hur länge ska man vänta? Ja, det vet jag inte. Det har slutat brinna. Ja, om så brinner man här. Ja. Det är bara glöd. Ja. Så ska jag kolan, ska det vara vit? Eller? Det är lite sol här. Ja, det är mysigt. Man kan lägga på den här nu, för då ska vi kanske älga oss. Vad fan ska det vara? Det är så. Har vi inget galt då? Nej, jag måste ha ett galt. Vad fan är detta? Det ska ni ju ligga under. Det ska ligga under oss, ja. Men gud. Åh nej! Fail! Galt. Fail! Jag var dritt. Swing! Här ute sitter Ronja i sin ensamhet och grillar. Vad är så söt? Nu ska jag skära lite gurka och lite rödlök till oss. Och till att skära det behöver vi... Barbara! Har någonting att lägga dig? Kanske lite sådär fint. Then we need a knife. Mm? Go. Ska bli gott med hamburgare. Nu får vi se, jag hade ju behövt skölja av gurkan med. Så ja. Jag är så jäkla känslig när jag ska hacka lök. Jag blir alltid så jävla börlig. Det är hemskt. Oj, det ryker. Oj vad det ryker ut hos Ronja nu. Oj, oj, oj. Detta går ingen bra för mig. De går sönder de jävlarna. Inte bra har de upptinade. Och jag. Jag får äta halva hamburgare. Nu börjar jag ju brinna i skiten här med. Jag vet inte. Nej, titta här nu. Ja. Vi får pussla ihop dem när vi ska äta. Så blir det. Får du stå ut med Emma? Fan. Det blir inte bättre än så här. Oj, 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 oj. Nej, men... Emma, detta var inte bra. Nu brinner det här igen. Fan. Se om denna... Om denna klarar sig. Åh, titta! En hel hamburgare kanske vi får. Jo då, så att... Kan du få Emma? Du går för henne där innan hon hinner hacka lök och gurka. Var har vi henne? Där har vi henne.
Gud, de här börjar bli lite färdiga här kanske. Vi får väcka dem. Så. Och lilla skalken har man. Den här, den är ju... Oj. Den brinner igen. Varför börjar det brinna så himla? Hallå? Stopp. Nej. Jag får inte med allt på en gång här. Nej. Jag får inte tumma i kanske detta, men jag tar hit halken. Kom igen på. Jag får vi skrapa av den. Så ja, ja då. Absolut. Det blir bra. Så visst blir det bra. Titta här. Ja då. Dags för dinner. Hemma fina unicorns. Pappalika. Tänk inte på delikatbollarna där bak. Godiset. Men har jag lite gurka, rödlök och... Så fint och så gott. Senap ska inte ha varit rätt, va? Nej, jag vet inte varför. Jag la upp det som var i påsen bara. Ja. Det ska bli gott. Det vet jag inte om jag sa nej. Maj! Ja, Madrid. Och om det var Madrid. Du kan väl svara ja eller nej? Det tycker jag inte att jag kan, nej. Nej! Jag avslutar med nej! Säger jag du ja till allting? Nej, eller så. Absolut inte. Jag frågade, men jag trodde kanske inte du skulle klara dig. Det trodde jag inte, nej. Nej! Varför kan jag inte behålla mig? Det tror jag inte. Varför måste jag vara nej? Det är som Jo ligger. Jag vet inte någonting om några sjuar, nej. Nej! Det är brunt. De flesta jeans är blåa, eller hur? Nej, inte min. Oh, mitt första nej! Äger du ett par jeans? Jeans finns väl i många olika färger. Ja, det var både jag och jag. Ja. Med köttfärssås. Ja. Det var med köttfulla. Ja, den får vi nu ta med mig nästa. Var det ju tvekan? Ja. Brukar du äta choklad? Gillar inte choklad. Mörk och ljus. Mörk. Du gillar bäst det mörka, va? Ja. Marabou. Ljus choklad innehåller en mindre kakao. Det innehåller mindre kakao. Nej. Nej. Jag får inte upprepa frågan heller. Det var ungefär det jag gjorde. Ja, ja. Och sen sa du ja i slutet. Ja, det är också så. Man har tre avlag här. Två väl? Två kan ha. Två eller tre. Dricker du varm choklad? Absolut. Är det varm? Är det mjölk man använder till varm choklad? Varmt är det. Kommer mjölk från en gris? Kon. Kallas grismamma för sugga? Okej, okay. Du får avlag där också. Ja, det får jag. Ja. Kan den även heta ko? Ja! Men den kan väl heta ko? Gris. Okay. Oj vad det gick dåligt då. Oj, sämsta gången. Men vi kör tre på den då innan vi var Jose. Åh, oh, gud vad dåligt det gick. Ja, den var lite dålig runda för dig faktiskt. Det är T mot J. Blir det nej? Det tror jag inte. Ma! Jo. Ja, yen-valutan i Japan. Valuta, vad är det? Ja och nej, men inte gul, okej? Okay? Gud vad jobbigt! Vilken färg har en citron? Rosa. Sa du gul? Jag sa rosa. Sa du ja? Jag sa blå. Nu lurar jag dig, eller hur? Ja, du lurar mig! Är du lätt lurad? Attans! Ja. T
Tycker du det är ok att luras? Det är inte ok. Kan vi återgå till frågan? Det tycker jag. Tycker du om mig? Jag tycker om dig. Skulle du säga att vi har känt varandra länge? Det skulle jag vilja påstå. Är jag din äldsta vän? Det vet jag inte. Finns det någon som, som du har känt längre? Vem då? Tycker du att det är kul att spela spel? Det tycker jag. Hallå mig! Hej! Hey, what? What? Kan jag börja nu? Ja. Nej! Absolut inte. Vet du vad njet betyder på ryska? Kråka betyder det. Nej, det gör det inte. Njet. Njet. Är det länge nu? Njet. Njet. Kan vi svara det istället? Njet. Fulast. Svar var ju elakt. Njet. Är det fulast? Klockan är väl typ 10:11 kvart vid 11. Vi känner det var dags. Vika in hovarna. Vika in hovarna. Samma säger så. Ibland. Okej. Det är weird. Ja. Saknar annan. Ja, nej, men dagen har gått bra, tycker jag. Över förväntan. Det har gått så snabbt. Mm, det är otroligt. Det är tur man gör detta två. Det har varit jävligt tråkigt annars. Ja, vi diskuterat det mycket. Ja. Nej! Nice. Men jag tycker faktiskt att det har varit kul. Det har varit skitroligt. Ja, vi har haft väldigt trevligt. Vi har snackat om det. Man kanske ska skippa mobil och allting. Sociala medier överhuvudtaget ibland. I alla fall tänka till lite innan man sitter med telefonen. Att behöver jag verkligen detta så jätteviktigt. Ja. För det är rätt nice att bara umgås. Mm. Alltså så. Vi spelar sällskapsspel och målat och... Ja men... ja men vad fan. Vi har verkligen umgås. Ja, det har vi. Tack det på. Kan vi göra annars också. Ja, vi har inga problem med skit, men ändå. Mm. Det är klart man ska använda och bli med om man känner för det. Ja, men man kan välja rätt tillfälle. Ja. Lite så. Kan man ju. Jag har haft... Men vi har haft det bra helt enkelt. Ja. Så kör vi väl fram till ett cirka imorgon har vi väl sagt. Ja. Så blir det ungefär 72 timmar. Vi har ett liv utanför. Vi har ju det. Ses imorgon. Ja vi. Godnatt. Godnatt. Hej. Hej. God morgon nu då! Någon som har vaknat? Jag tror inte. Sovit gott? Vad säger jag? Klockan är 08:17. Nej, vad tidigt för vår söndag. Ja, men snart börjar en vanlig vecka igen så det är bra att vara upptäckt. Det är lite kallt här nu tycker jag. Ja.
Få upp och gympa lite, få upp armen. Nej, jag ligger hellre under filt. Det gör nog rätt i. Nå, tack så frulle då. Ja, det kan bli gott. Ja. Vi hörs då. See ya. Vilken klockan? Den är 10.02. 10.02? Mm. Varit uppe i 4 timmar. Emma varit uppe i 2. Det känns längre. Ja. Mm. Jag har städat och grejat lite. Mm. Det är det vi har gjort. Det är det. Jag har börjat packa lite inför veckan. Mm. Lite kvar. Ja. Så det är det vi har gjort än så länge. Nu landar vi här igen. Får vi se vad som händer, om det händer något mer. Ja. Hej så länge. Hej. Jag gillade en liten släng på soffan här innan det var dags att avsluta. Vänta, jag slutar. Mission completed. Vi hade ju en liten sån här tävling mellan oss två. Vi skulle gissa hur många snaps och Facebook-notiser och meddelanden vi hade haft. Genom hela helgen då. Ja. Som vi inte använt något sätt. Och vinnaren är... Ronja! Ja. Det tar väl ett tag att redigera detta. Ja, vi får se när det kommer upp. Det kommer när det kommer. Det har vi gjort i alla fall. Vad är slutsatsen? Det var inte svårare som jag trodde. Nej, det var mycket lättare än vad man hade trott. Det enda var jag kände med att det var lite kallt. Det var typ igår på dagen. Mm. Och så har ljusen hjälpt mycket. Mm. Så det har varit ganska lugnt faktiskt. Mm. Grillat var ju bara gott. Ja, ja. Det var det enda som var jobbigt, det var vattnet. Alltså så, när man ska tänka ja, sig sånt. Ja, precis. Lyxig, den vi hade, ja. Den var ju sönder. Mm, det var och som så. Vattendunk. Nej, men jag hade köpt den. Jag hade inte testat det innan, det kanske bara skulle gjort. Jag tror att tiden skulle gå mycket saktare, men det gjorde inte det heller. Nej, det har gått snabbt ännu. Så nu är helgen slut. Ja. Tackar för oss. Hejdå. Ha det, hejdå.